Imorgon har vi idrott som vanligt. Det är en buss. Och ett högt hus de bygger. Ja, det är en taxi. Oj, taxi. På andra sidan linjen på huset. Ja.
lyssnar till Fritz Gård. Den här. Där är Fritz Gården där. Där nere. Furetorsgården. Där är Fritz Gården. Ja, han får börsplan. Väska gå av bussen. Det här är min väska. Det här är min väska. Jag går av snart, om några minuter. Ja, det här är min väska jag ska ta. Så jag måste gå av här. Ja, jag måste gå av här snart. Ja, jag ska gå av nu. Ja, jag ska gå av nu. Ja, jag ska gå av faktiskt. Snart. Ja, nu ska jag gå av. Hej då, Brian. Vi ses imorgon. Hej då. Tack detsamma. Ja, det var 87. Tack för att ni är där borta. Där bor jag, i det vita huset där. Rakt fram.
Tack för att ni har kollat och glöm inte att prenumerera, kommentera så missar ni aldrig nästa video. Och gilla och tumma upp. Ha det bra. Hej då. Ni missar aldrig nästa video. Hej då.